Ikväll är det dags för fotbollsgalan här i TV4. Årets bästa spelare och årets fotbollsinsatser ska hyllas, och de ska hyllas av hela svenska folket och Anna Brolin. Ja, och Sara Ismail också, som är din programledarkollega. Exakt, han är ju, ska ju stå för det där roliga som man får skratta åt ikväll. Man ska inte skratta åt mig, förhoppningsvis. Precis, förhoppningsvis. Exakt, så vad är det. Kul, årets höjdpunkt kanske om man gillar fotboll. Ja, definitivt. En av årets höjdpunkter i alla fall när det handlar om fotboll. Men ja, det är ju en härlig samling på plats i Globen. Garanterat, ja. Nej, jag tänkte du skulle fortsätta där. Precis, nej, men det är ju både, ja, vi har ju faktiskt i 20 år sedan 94 sommaren också, så att det kommer ju vara ett speciellt bord inne i Globens arena också på golvet där med hela 94-gänget. Så att det kommer bli, ja, känslosamt på alla fronter också. Men landslagen är ju på plats, svenska mästare är på plats. Årets mål ska röstas fram, och sen har vi ju två stycken historiska målrekord också. Just och sig av Zlatan Ibrahimovic och Lotta Schelin. Det är ju sanslöst att båda två har slagit rekord just i år, faktiskt. Nej, men det kommer bli en häftig kväll. Men var det inte något problem med flera av de kvinnliga spelarna? Att liksom säsongen har passat väldigt bra för herrspelarna, att alla kan vara där på plats och så vidare, men inte damerna? Alltså, exakt, och det är ju olyckligt att det är mitt i Champions League-spelet för damerna. Just det är det som ställer till det. Så alla kan inte komma riktigt? Nej, så alla kan inte komma, och då är det ju, ja, Lotta Schelin och Caroline Seger och Kosovare Aslani då, som är precis mitt emellan två matcher, så de får ju inte lämna för sina klubblag. Så det är klart att det är väldigt, väldigt olyckligt. Man hade ju verkligen väl haft dem där, för det är ju supersköna tjejer och några av våra främsta idrottskvinnor också. Vi ska komma till det senare. Det här är det sista i programmet, Guldbollen för herrarna, och det här är det näst sista. Brukar det vara i varje fall? Ja, men precis. Du är rätt ute, Peter. Du har gjort det. Jag tror den att du här har gjort vågar inte upp, för den har gått sönder vid tidigare tillfällen, så den får du låta vara där. Okay. Och så får man ta en bild under. Men de som är borta på damscenen, det finns väl kanske någon till som också aspirerar på den där? Jo, utan precis. Att man ska säga för mycket. Ja, men så är det ju faktiskt. Ja, men vi har ju givetvis Lotta Schelin, en av världens absolut bästa kvinnliga spelare, men sen har vi också en... Vi har ju Nilla Fischer som har varit väldigt duktig och vunnit Champions League i år och sådär. Så att ja, det kanske är lite mer spännande än tidigare på den fronten faktiskt. Jag tror det alltså. Men vad står det för namn på diamantbollen? Det är ju det jag vill veta. Ja, men... ikväll vill du veta det. Men alltså Tilde, du ska faktiskt sitta på läktaren, så du kommer ju få se det. Yay. Direkt. Tänk, och det är inte mycket som får mig att gå hemifrån när man ska köra Nyhetsmorgon. Nej, men fotbollsgalan. Ja, men det finns ju en del spelare. Så du ska sitta där till klockan typ 11 ikväll alltså? Du får roligt sällskap idag, imorgon i Nyhetsmorgon. Ja, kanske. Men Tilde, får ni bjuda på något bra alltså? Ja, ja, det ska vi absolut göra. Men härliga artister på plats också. Martin Stenmark, Amanda Jensen, och då kanske man kan lista ut vilken låt. Det är som kommer att spelas. Gräver guld i USA. Exakt. Engelska versionen. For gold in the USA. Ja. Precis. Och även Ace Wilder kommer vara på plats. Så det är en ganska skön blandning på den trion, tycker jag. Men det som är liksom kanske allra, allra mest känslosamt, Peter? Ja, men jag tänker på det. Jag har träffat en av 94-spelarna under ganska lång tid när vi har spelat in ett tv-program. Och som var god vän till Claes Ingesson. Han har varit bortrest och upplevt det som har hänt på annat ställe och varit så jäkla ledsen för det. Så just den punkten, det är dumt att säga att man ser fram emot mot någonting. Men... Ja, men det känns verkligen som att det kommer bli en speciell kväll och en speciell gala på just det sättet, i och med att det faktiskt är två älskade fotbollsspelare som har lämnat oss. Både Pontus Segerström, Brommapojkarnas lagkapten, och Claes Ingesson, som båda två förlorade kampen mot cancer. Och att det är klart att det kommer att prägla den här galan, och det kommer nog bli väldigt känslosamt. Det känner jag så här på förhand också. Men vi har faktiskt gjort en liten speciell grej i år. Man kan ju rösta på årets mål varje år. Det är en omröstning på Fotbollskanalen först. Man väljer ut de 10 snyggaste målen, och så får folket rösta, och så har man 3 finalister som kommer presenteras ikväll. Och alla samtalen som man ringer in då på årets mål, alla pengarna kommer att gå till Cancerfonden. Så det är en nyhet som känns väldigt bra just ikväll. Men det kommer bli känslosamt, i och med att det är 20 år sedan 94 sommaren, och det är ett otroligt tajt gäng, och de är på plats också. Men vad bra, tycker jag, att ni valde att göra så, att ni valde att skänka pengarna till Cancerfonden.
Alltså man kan bidra med någonting. Ja. Ja. Eller tittarna kan bidra med någonting. Ja, du kan också sitta där och ringa för fullt. Ja då, absolut. Ska man ändå nämna den här, för det har vi pratat hela morgonen. Nu ska vi se, du har ju blykoll på det annan gång. Hur många gånger har han lyft den? Det kan bli den nionde gången. Ja. Och han jagat 10 om jag har läst eller, på rätt. Pappa Chefik var väl inne på att 10 stycken guldbollar är någonstans målet och sen kan han lägga av. Ja. Så att, det kan ju bli en nionde gång. Och hans position där har ju varit ganska så ohotad de senaste åren, får man ändå säga. Ja. Nu så kanske det, om man kan ändå få säga att det är lite jämnare i år ändå. Det finns någon som hakar på lite grann, tänker på Marcus Rosenberg till exempel. Men, ja, vad ska man säga? Ja, han är ju favorit, stor favorit till att ta den i alla fall. Men lite närmare om man ska jämföra. Nu kommer du inte komma så himla nära Zlatan eftersom du hamnar på läktaren ikväll. Ja, fast jag kanske kastar mig ut ifrån läktaren och bara, Zlatan! Till och med en liten sån här Zlatan. Jag har en crush på Zlatan. Det är helt, det går liksom aldrig över. Känner att det kan bli en spännande kväll till? Ja, ja. Nej, men jag är ju där för att titta på Zlatan. Nej, jag är där för att se alltihopa såklart, naturligtvis. Men det är ju någonting spännande med Zlatan, det måste man väl ändå säga. Det är ju någon slags, för bortsett ifrån att han är en av världens bästa fotbollsspelare så har han ju en magisk utstrålning. Framförallt så är han tillbaka på planen, vilket kändes viktigt. Ja, igår Paris Saint-Germain-Marseille så kom han in i den 66:e minuten och låg ändå bakom 2-0-målet. Ja, passning ut på kanten. Precis. Och sätt inlägg. Ja, exakt. Vi brukar säga så när en svensk. Ja. Så exakt. Så säger när det är Zlatan. Ja, men det känns ju skönt eftersom det är ett en EM-kvalmatch. Ja, just det. Nu till helgen också mot Montenegro. Så att Hamrén kanske andas ut och svenska folket också lite grann. Ja. Så det ska jag försöka prata med honom om förstås. Jag ska göra en djupintervju med honom där på galan om hans häl. Och hur det känns. Just det. Vad har du 1,30 på det? Du, om du känner att du har lite för mycket att göra så ställer jag upp och gör hälintervjun. Vad fint till det. Jag kanske kallar ner dig från läktaren. Lycka till, Anna. Ja, men tack så mycket. Det kommer bli en riktigt häftig fotbollskväll. 20:00.